Uppgift nummer 21. En av de största diamanterna som hittats i Sydafrika vägde 3106 karat. En karat motsvarande 200 milligram. Enheten karat anger vikten av diamanten, står det också där. I adern då, hur många gram vägde diamanten? Som vi säger att en karat, jag skriver här uppe, en karat motsvarar 200 milligram eller 0, motsvarar, säger jag, 0,2 gram. Varför det? Därför att 1 gram är 1000 milligram. Så är det. Så 0,2 gram. Det vill säga om vi har 3106 karat. Och det måste vara 0,2 gram multiplicerat med 3106. Varför det? Därför att för att få den, då multiplicerar vi med den med 3106. Och det gör vi med den här också. Och min räknare säger så här. Jag ska ta fram min räknare. Den där från förra gången. Så var det så. Så har jag 0,2 multiplicerat med 3106. Så det ska vara i A här nu då. Oj. Det ska vara 621,2 gram. Så. Så vi tittar på innan bino då, innan diamanten slipades, delades den upp i 11 olika stora diamanter. Den största diamanten fick namnet Afrikas stora stjärna, eller stjärna. Den vägde 106 gram. Hur många karat motsvarade det? Så ska vi titta. Här är det ju, man tittar på en karat. Nej, det vill jag inte ha den pennan. En karat fortfarande motsvarar 0,2 gram. Det vill säga, har vi ju, det vet vi inte hur många gram är det. Eller hur många karat är det. Så skriver jag här x karat motsvarar 106 gram. Så kan vi börja med det. Och vi gör exakt samma som vi gjorde innan. Vi gjorde ju, vi multiplicerade ju en karat multiplicerade med 3106 med, och den här på andra sidan 0,2 gram multiplicerade med 3106. Så den som vi letar efter här, vi multiplicerar den här. Egentligen med någonting, alltså x. Här, vi multiplicerar det ju med x. Så får vi x där. Men någonting är lika med 106. Så om man vill skriva den i ekvationform så kan man skriva så här. 0,2 multiplicerar med x är lika med 106. Så. Så man dividerar båda led med 0,2. 0,2. Så får vi x är lika med. Min miniräknare visar jag också. Här är det. Så har vi 106. Dividerar med 0,2. Så har vi 530 där. 530. Karat. Så.